I skogen bodde ett litet troll, alldeles fluffig, rund och glad. Det bästa han visste var att spela på sin trumma varje dag för att sprida glädje, skratt och sång i skogen. Han bor i en liten stuga gjord av mossa och blom, och varje dag gick han ut i skogen och spelade och sjöng och var älskad av alla. När han spelade och sjöng stannade skogen upp och dansade till hans melodier. Men ibland behövde till och med trollet ta en paus. Då brukade han sätta sig och titta på alla stjärnor. Trollet visste att det var bra att vila och ladda sin energi, så han åkade trumma och sjunga. Men en dag hade det spridit sig ett mörker som gjorde att även blommorna vissnade och blev ledsna. Efter att trollet följt det svarta mörkret kom han till mitten av skogen och såg en stor svart hög med sorgsen ton och ingen glädje. Här behöver vi muntra upp och sprida glädje, tänkte trollet och började trumma och sjunga. Mycket riktigt tog glädjen över och vips så var högen borta. Nu var det glädje, skratt och kärlek i skogen igen. Och djuren stannade åter upp och dansade till hans trumma och sång. Stop.